första akten. Handlingen tilldrager sig i köket. Äldre bondmodell, tungskött, men också snyggt och propert. Vita gardiner, paradhandduk, trasmatta på golvet. En kopparkittel med några kvistar björklöv är i fullt utslaget i tör. En golvklocka visar på 7:30. I ett hörn på ett lågt bord ligger en mängd klockor, väckarur, fickur och radio. Roland sitter orörlig på en stol, han är vitlödrig om hakan och kinder av raktvål. Han har stort blont hår, hans panna är rynkad och ögonen dystra. Armarna hänger slappa, en rakhyvel dinglar i näven. Scenen är några ögonblick och så hörs fadern och Ingrid komma, småpratande och slamrande med kär. Roland flyger upp, är flera år yngre till sitt utseende och sin hållning, en liten sprätt. Han ställer sig vid kommoden och börjar raka sig. Fadern är en böjd åldring med stort skumvitt hår och skägg. Ingrid är något längre än sin bror och kraftigare byggd. Under det följande samtalet ordnar Ingrid, ställer ifrån sig stäva, sil, 3 liters mjölkhämtare. Hon öppnar vedbänklocket för fadern som bär ved, slår upp tvättvatten för honom och sig själv, tar av sig sin laggårdsrock, stövlar och huckle. Sådär ja. Skönt att ha laggården undanstökad något sånär tidigt. Pappa, ställ slaskhinken här och veden i vedbänken. Så ja, och tvätta i de händerna nu. Roland, skulle du inte kunna putsa till skägget åt pappa när du ändå håller på med rakning? Nej, inte ikväll. Jag har bett dig så många gånger och du bara skjuter upp. Jag vill inte att han ska få se vanvårdad ut. Herregud, jag kan göra det imorgon bitti om det är så bråttom. Han ska väl ingenstans ikväll? Nej, men det är bara det. Hörru, tjata inte. Jag är ingen barnunge längre. Nej, sannoliken. Du är 24 år och exerad kar och borde någon enda gång själv se när det är dags att göra saker och ting. Fadern som tvättat händerna går nu till vedbänken och tar upp ett par trän. Lägg ner det där. Pappa, inte elda om sommar. Farligt med eld. Här är handduken. Torka er om händerna nu. Fadern, farligt med eld om sommaren. Han lägger träet, stryker sig mot skägget och ser ut som ett vilsegånget barn. Sätt er här vid bordet. Här är Bibeln. Han sätter sig ner och börjar mumla, följer raderna med pekfingret, övergår sedan snart till att stryka med handen ett drag ned över varje sida. Bläddrar igenom Bibeln på detta sätt. Maka sig, brorsan Lelle. Jag vill också spegla mig. Ta ett lugnt, madame. Den som kommer först till kvarn får först mala. Han sysslar med rakvatten, hårvatten, knyter slipsen, håller en fickspegel så att han kan se sig i nacken och i profil, gapar och tittar på tänderna. Gosse, det blir typ potatismjöl om du håller på längre. Man har väl rätt att se snygg ut fast man bara är en stackars bondkille. Stackars bondkille, är vi där nu igen? Du pratar som en sommargäst ur någon bok och inte som en hemmansägare, född och uppväxt bland likar. Man kan vara född på en plats utan att vara bland likar. Jag hör inte hit. Jag får lappsjuka av allt det här tysta, sakteliga livet. Om åtminstone vi hade bil och badrum, titta bara på det här bläckfatet. Kallar du det människovärdigt? I mitten på 20:e århundradet finns det ännu människor som måste tvätta sig i bläckfat. Är det inte upprörande? Badrum, ja. Vem går inte och längtar efter badrum? Men titta på grannarna. De har moderniserat i var och varannan kåk. Vi är snart de enda som inte fiffat upp stugan.
Det skulle inte ta mer än en vecka att gräva ledningen om du verkligen... Ingen idé att snacka med dig, du förstår mig ändå inte. Jo, visst förstår jag att du kan känna att du, det kan kännas ensamt ibland. Du som är mer sällskapligt lagd. Men när du blir klar med korrespondenskursen... Ja, hur fan ska jag någonsin kunna bli klar med den? Så mycket jobb som här är på gården. Ja, jo. Sommartid. Men nu på vintern, de sista åren, då har det blivit rätt så många timmar om dagen och rätt så många helgdagar fria, om du verkligen... Du är en sån där romantisk gås som läst för många artiklar om korrespondensläsare med brevet i högsta hugg på dynglasset. Skryt och lögn, det är vad det är. Ja. Det växer mossa på flera vallar och säljen står hög i dikerna. Man ser förfallet och blir rädd. Men vad säger jag? Säger inget. Så fort man ser dig, nog tjatar du om dikesrensning. Om du bara ville bli lite bättre med gräs i år, nog skulle jag tiga. Det ser ynkligt ut på tegarna. Vi måste slå några utängar, annars räcker höet aldrig åt vintern. Slå utängar. Då får du och farsan gå själva. Något så äckligt som utängar. Rätt som man går sjunker man i gyttnad till knäna och mygg och knott som man inte kan se. Ja, det finns ju djungelolja. Jag går inte med. Tror du man är född till träl, va? Det är jag som är jobb, säger fadern. Ingen av barnen reagerar för hans ord. Roland har blivit färdig vid kommoden. Han slänger på sig kavajen. Ingrid städar efter honom. Plockar ihop hans vardagskläder. Och så vidare. Vad ska vi äta till kvällsmat, tycker du? Ska jag koka en gröt eller ska vi nöja oss med mjölk och smörgås? Jag ska ingen mat ha. Hur så då? Hinner inte. Det börjar i Folkets park om en kvart. Men Roland! Ska du dit i alla fall? Du lovar ju. Tjata inte. Jag lovade aldrig säkert. Jag sa att kanske, sa jag. Din förbaskade vindflöjel. Vad ska jag nu säga till Vera? Du fördärvar hennes midsommar på det här viset. Och Börje. Roland, kan du inte vara hemma för denna enda gångs skull? Jag har gjort så fint i salen och bakat så goda bullar och Vera har med sig några nya skivor. Tjata inte. Jag är trött på dina saftkalas. Börje är bra. Den borde du tacka mig för till döddagar. Men Vera, jag tål inte se människan. Ja, det är som man blir förskräckt när man hör dig prata. Ja, varmt välkomna till denna kväll på Renells som är ett samarbete mellan Atrium förlag och Dramaten. Och ni har just hört Kiki Bramberg, Therese Brunander och Erik En läsa någonting alldeles, alldeles spännande som Birgitta Holm ska berätta om. Välkomna Birgitta! Du ska lotsa oss alla genom kvällen och genom Sara Lidmans dramatik. Och det finns ingen som kan så mycket om Sara Lidmans liv och texter som du. Och här vill vi passa på och visa upp Atrium förlags fina, fina utgåva med Saras samlade dramatik. Och tackar. Och välkomna säger jag också. Och det här... är noga valt upptakt. Det är dels Sara Lidmans första pjäs. Jobb, klockmakares dotter. Men för mig var det framför allt att redan scenanvisningarna sätter precis det läge som rådde i Sverige. Det här, hon började skriva Jobb klockmakarens dotter nästan direkt efter debuten med Särdalen 1953. Mars kom den. Och det var Karin Kavli i Göteborg
som upplevde att redan Kärdalen hade sceniska kvaliteter. Så hon kontaktade Sara och denna missenträsk flicka skrev, alltså började direkt med sin första pjäs. Och Kärdalen var en dundersuccé. Och det är en fantastisk bok helt enkelt. Men i min bok då om Sara, Sara i liv och text, så skriver jag ändå att jag kan inte komma ifrån att här finns något utöver. En excess. Alltså hela Sverige väster Kärdalen. Och kritikerna, hon sprang ju fullfjädrad fram som språkkonstnär. Så kritikerna bara sa det. Det här hände sällan en fullständigt färdig konstnär. Men, alltså 50-talet, 53, var ju veckotidningarnas tid bland annat. Och varenda veckotidning med självaktning hade något reportage om denna spröda lilla varelse som satt på en liten låg pall och var så ändå auktoritativ och ja, ni vet. Hon kallade sig själv för hela Sveriges lilla Lill-Babs. Men den här excessen pekade hela tiden mot att här finns något som bearbetas. Och 1950-talet är den epok i Sverige som kanske är en av de största omvälvningarna vi har genomlevt. Nämligen förflyttningen från landsbygd till stad. 1930 bodde halva Sveriges befolkning på landet. 1960 13,7%. Och den stora omvandlingen skedde just på 50-talet. Och det jag skriver i min bok, det jag skriver är att alltså, när Sara började skriva Jobbsockmakares dotter gick jag in i min sista termin i gymnasiet, så jag har ju levt i det här. Men att å ena sidan fanns den här ojämförliga framtidsoptimismen. Vi gymnasister var säkra på att vi kunde ha djupfryst och fem barn och vara fotomodeller och utlandskorrespondenter. För nu skulle allt lösa sig. Och alla drömde om bil. Min mammas kille skaffade ändå 1955. Det hade inte funnits på kartan. Och den här scenanvisningen och de replikskiftena som sker här ställer precis den här konflikten. Roland har dessa drömmar och är fullt inriktad på urbaniseringen. Och Jobbsockmakares dotter då, trogen. Men det som då tänkte ligger i excessen, det är att här föreligger en konflikt som vi inte ens ser i ögonen. För att förlusterna var kännbara, enormt kännbara. Här försvann vedbänkar och skrammel av spiseringar och doften av hö och skördetiden och räfsan mot stubben. Allt det där som alltså, skrapa på en svensk och bakom finns en småjordbrukare. Vi har alla någonstans. Nu börjar det vattnas ur. I vår tid skulle jag vilja säga att vi upplever säkert en väldig förlust genom helt enkelt klimatförstöringen.
Men den är entydig. Här blundar man för förlusten och stirrar framtiden i ögonen. Och det ligger och skaver. Så att den här hungern efter precis den scenöppning som jobbklockmakare har måste ha varit enorm. Man kunde nostalgiskt gå in i det här igen. Och glömma liksom att det var dödsdömt. Så jobbklockmakarens dotter, den gick i skytteltrafik då mellan, hon bodde i Uppsala då, Uppsala och Göteborg där Karin Kavli skulle regissera. Och hon var ju, ja, hon hade varit på teater, det hade hon teaterintresserad säkert också. Men ändå en amatör som också var väldigt lyhörd för professionen. Så hon lyssnade på alla råd och hon skapade, hon var ju mirakulös på det sättet. Att skapa glitter och kärlek och glädje i alla sådana där arbetssammanhang. Så hon var älskad av hela Göteborgs stadsteater. Och alla dök med hela sina själar in i den här pjäsen. Och den blev en enorm succé. Dottern här spelades av Mona Dan Bergman, som också blev mycket nära vän med Sara och fick sitt genombrott med den här föreställningen. Och den slog rekord. Ska se om jag hittar alla mina siffror här. Jo, föreställningsrekord i Göteborg. 122 gånger. Och sen gick den på Sveriges Radio. Sen gick den på Riksteatern. Och på Intiman. Där Inga Langré gjorde dottern. Och överallt var den en lika storartad succé. Men jag var ju den som tog hand om skrubben, som det kallades. Den skrubb ovanpå övervåningen. Där hela hennes pappersvärld fanns, alltså manuskripten och allt material. Och när jag hittade de här teatermanuskripten. Så jag ska hämta. Så står det ovanpå jobbklockmakarens dotter på utsidan. Jag får ta och kolla. Ni får ursäkta. Ja, så gärna. Ja, det är bra. Det är lite. 120. Vill du ha dina glasögon? Nej, nej. Nej. Jo, här. Så här med hennes handstil på manuskriptbunten. Får under inga omständigheter tryckas eller uppföras. Det rätter och packer er efter. Detta är min yttersta vilja. Samma gäller Aina, nästa pjäs. Ett testamente uppfört vid vindsröjning 10/8/1965. Och jag förstår henne, faktiskt. Så att jag kan inte säga, alltså, det är ett förtrollande fenomen.
med den här unga teaterdebutanten och den väldiga succé och genomslag som det hade. Men jag skriver att jag upplever att hon hade samma olyckliga kärlek till teatern som H.C. Andersen. Att det inte är hennes styrka. Och det som faktiskt Maria Bergom Larsson tidigt pekade på som kritiker, litterär kritiker, är att en av uppfinningarna som Sara har i sin prosa är vad Maria kallar det flytande subjektet. Hon kan gå in i och ut ur. Hon kan både vara totalt inlevelsefull, djupdyka i ett psyke och så samtidigt ha en lätt genomskådande, ironisk blick på det. Och det gör så himla mycket i hela människoskildringen. Så det här kollektivet av små jordbrukare som fyller Kärdalen, de är alla både sedda med den här totala inlevelsen och den vita genomskådande blicken. Och det skapar på ett annat sätt en förståelse även för konflikterna. Och den här konflikten som jag menar Sverige kollektivt hade och blundade för, den blir mera nostalgisk här. Och mera bara klart uttalad, brodern gör tjejer, brodern drömmer om bilar och går på fester. Och flickan är absolut lojal med höförden och pappajobb. Och det kan kvälja en lite. Men som sagt, en dunder succé och hon ombads av Karin Kavli att skriva en till. Och det blev Aina som också då ingår i det här förbudet, testamentsförbudet. Men vi har något ur den. Jo, jag kan bara säga om den att jag är lite mer försonligt stämd till den. Och den går tillbaka på. Sara låg ju på sanatorium när hon var 14 och sen upprepade gånger, långt upp i 20-årsåldern. Men då ligger man på en sal och kommer nära andra tjejer. Och det var ju många jämnåriga. Såna här ödemarksflickor som fick äta upp sig och låg där och en del dog. Och hon hade ju en blick för människor som var otrolig. Så en flicka där som hette, nu kommer jag inte ens ihåg för Aina, namnet ligger mig i fatet. Men hon är omdöpt, alltså hon hette något annat. Och hon förekommer i flera ungdomsnoveller, liksom de skisser som Sara gör. Och man ser den här 14-åriga flickan grunna. Och Aina, som vi säger då, var oälskad av sin mamma som hon dyrkade. Så att det är det där väntan på brev och dölja sin smärta och förneka att mamman inte har skrivit eller att mamman inte kommer på besök. Och man kanske kan säga också att mamman heter Svea. Moder Svea. Det finns en bild liksom av det välfärdssverige. En som jag tänker på nu är Alva Myrdal, sedd med Jans ögon. Den rollkaraktär som är mamman, Moder Svea. Därför att hon är jätteengagerad i samhällsbygget och vansinnigt mån om att barn ska ha möjlighet till folktandvård och gratis tandvård.
men hon skiter i Ainas tänder, så att säga. Och till och med tar avstånd från familjeegoism. Utan det är att den allmänna välfärden och vara med och bygga den. Hon är politiskt engagerad. Så att det är en, ja, både en intressantare konflikt eller öppnare konflikt. Och sen det här suget från barnet Saras förundran över Aina och vem hon kan vara. Kan fröken Persson tänka sig att det var ett brev till fröken som kom på fel sal först? Ja, när det är röntgenrum så är det så mycket att hålla i huvudet att man blir smått vimsig. Men här är det i alla fall. Var det en trogen vän i viken? Åh, mamma. Jaså, mamma, ja det borde jag förstått. Men här i sanatorievärlden tänker de flesta inte på annat än sällskap och erotik, så att en gammal sjuksköterska nästan glömmer att det finns anständiga flickor också som tänker på sina föräldrar. Har fröken Persson både far och mor i livet? Ja. Syskon också? Två bröder. Äldre eller yngre? De är halvannat år äldre än jag. De är tvillingar. Så då är det Aina, den bortskämda lilla systern, som de nog blir glada över att få hem. Nej, jag ska väl inte störa så längre nu, så Aina får läsa sitt brev. Och fru Blom, ja hon sover stackarn. Hon får aldrig något brev. Jag visste väl att det skulle komma idag. För det är 34 dagar sedan det sista kom. Syster kunde gott ha lämnat det här på laga tid så att de andra hade fått se när man inte ljuger för en gångs skull. Kära Aina, tack för brev. Jag är visst skyldig dig svar sedan länge nu, men som du kanske förstår har det inte blivit många stunder över till brevskrivning denna termin. Men examen äger rum nu på lördag som väl är. Vi kommer alla att dra en lättnadens suck. Hur står det till med dig? Du ska ha hjärtligt tack för den välstickade koftan du sände mig. Jag har haft stor glädje av den. Du har verkligen begåvade händer. Du nämnde i ditt sista brev att du höll på med en jumper som jag också skulle få. Men nu ber jag dig behålla den själv. Jag borde ha sänt dig dina sommarkläder men har inte hunnit göra det. Men på måndag ska det bli. Bifogar en tia till fickpengar. Säg till om du behöver mer. Ha det så bra, Aina, lilla önskar mamma Sif. PS. Kan du inte skriva till pappa någon gång? Han skulle sätta större värde på det än du anar. Det. En hel tia. Det räcker till många frimärken. Åh, mamma. Jumpen ber jag dig behålla. Den som blev bättre än koftan. Mamma unnar mig det bästa. Hon tar fram jumpen ur nattduksskåpet. Fäster några trådändar. Vänder den. Lägger den ner på sängen, lutar sig över den som om det var ett spädbarn, stryker den lite efter sömmarna. Vad snygg den är. Tänk att mamma gett mig en så fin present. Hon tar den och klär sig i skydd av dörren medan hon småskryter lite för fru Blom som nu visar att hon har vaknat. Du ska ha tack för den välstickade koftan. Jag har haft stor glädje av den. Mamma ler och tänker på mig varenda gång hon har koftan. Jag kan precis se för mig hur hon ser ut när hon drar åt koftan omkring sig. När hon fryser lite. Hon är en smula frusen av sig, stackars mamma.
Jag skulle kanske ha tagit ett tjockare garn till den. Eller gjort patentstickning istället. Du är verkligen begåvad. Tänk, det skrev hon. Och jag som inbillade mig att hon bara trodde på pojkarna. Men nu säger hon själv att på lördag ska hon verkligen dra en lättnad, en suck när hon blir av med dem. Hon går fram och tar en spegel på nattduksbordet. Och en kam, doppar den i vattenglaset och försöker lägga en våg. Jag ska nog låta håret växa så att jag kan ha knut som mamma. Det är så stiligt. Lägger tillbaka spegeln. Titta på en bok som ligger där. Man skulle börja läsa lite. Hon skrev ingenting om miljöbyte till mig. Men när doktorn ringde ville hon prompt ha mig hem. Efter vad han sa. Hon måste väl ha skrivit det här före det samtalet va, de hade. Nej, men ser man på. Det var en överraskning. Ja. Jag var tvungen att prova jumpen. Som jag har fått av mamma. Då tyckte jag att det var lika gott att klä mig helt och hållet. Ja, men det var väl förståndigt. Då går Aina till matsalen också, inte sant? Jag ska ringa upp till stora köket och säga till att de dukar för en till. Visst, det här är ganska tidigt. Öppningsscenen är på sanatoriet i den här pjäsen. Och det slog an också väldigt på teaterpubliken. En sån här sal med små flickor. Och det finns i på den här salen en liten flicka som heter Greta. Och det är Saras alter ego. I Kärdalen finns också Greta. Då är hon 10 år. Och så att det här är ungefär när, vad blir det, Sara är 14. Slutet av 30-talet. Och ni förstod väl, liksom det handlade, det var ju precis det här såriga förhållandet och draget av självbedrägeri i förhållande till mammans kärlek. Medan pappan, vi har ett stycke till, så att det kommer en upplösning som ni delvis får ta i samband med det. Men en typ av mönster hon hade i huvudet var Kain och Abel. Att vissa får kärleken och andra får den inte. Och det där nästan ödesbestämt, grymt och orättvisa. Och bröderna är forsade och ska ta studenten precis i farborna. Och mamman ska försöka komma in i kommunfullmäktige. Och pojkarna har en annan pappa. Medan Aina, hennes far, är järnvägsarbetare. Och någon som moder Svea hittade när hon blev änka. Och det framgår att hon är inte kär i den här Aron som han heter, Karl. Och ännu mindre, alltså hon upplever vämjelse. Man får även hennes bild ibland. Vämjelse inför ungen. Så att det är verkligen ett sånt här ödesbestämt. Men jag tror jag kan säga innan vi hör fortsättningen också att den kom snabbt till Dramaten i regi av Alf Sjöberg. Den överfördes på Dramaten. Det gjorde det. Ja, det är fel. Och sen spelade den i Göteborg. Det är fel.
Det är faktiskt ett misstag. Den är med Mona Dan Bergman i Göteborg först. Men jag tror att Dramaten har gjort sig till uruppförande. Kolla upp det där, ja. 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 Ja, sånt här är jag inte så bra faktiskt på med det. För det är hur som helst, Dramaten hade en toppuppsättning som gör en grön av avund. Och jag ska se om jag hittar den. Så kan ni tänka er dessa skådespelare när ni hör resten. Som sagt, Alf Sjöberg regi, scenbild Yngve Larsson och Ulf Palme spelade Aron, den här järnvägsarbetaren som vi kommer få lite mer fint av i alla fall senare. Irma Kristensson, moder Svea. Och Lars Lind och Per Myrberg spelade pojkarna som ska ta studenten. Och som morsan, det är alltså en äldre dam på sanatoriet, Toras Heje. Ja. Och den här Gresa som är då ett litet alter ego spelades av Katrin Berg, om ni minns. Hon var författare själv och väldigt för på något sätt. Och dog väl rätt ung, tror jag. Men i alla fall, så att... och Aina förstås. Det är förvånande men också väldigt gripande. Margit Carlqvist. Och man tycks ha upplevt det långsökt även där. Men Margit Carlqvist sa att jag är Aina. Hon kände det direkt. Så att hon gjorde tydligen bra ifrån sig. Men... det fortsätter då att vara interiörer från det här dåliga äktenskapet och moder Sveas ambitioner och pojkarnas bortskämdhet. Och så skrivs Aina ut. Och då har plötsligt moder Svea blivit förälskad äntligen i Ulf Palme. Och däremot inte så att hon försonas med Aina. Utan det är väl någon gång när hon kommer tillbaka. Ja. Han var väldigt hygglig när vi var små. Men nog får man väl säga att han stannat en smula i utvecklingen. Det kanske beror på att han måste arbeta så hårt. För att ni skulle få utveckla er desto bättre. Hans jobb tillhör inte de tyngsta. Det finns massor av arbetare som läser och fortbildar sig på kvällarna. Sådana som är riktigt intresserade kan ta studenten till och med. Är det så enkelt? Enkelt har jag väl inte sagt. Jag menar bara att det inte finns skäl att vara så sentimental som du beträffande pappa och dig själv. Är man tillräckligt intresserad finns det alla möjligheter. Titta på mamma. Mm. Men varför måste ni då hålla på hela dagarna i så många år när det går så lätt för en jobbare att ta studenten på fritid? Då måste det väl vara något fel på ert
Ja, hon hör på Aina vad hon mopsar sig och spelar martyr. Familjens oupptäckta begåvning som spilt sina bästa år i diskbalja. Jag talar om pappa. Det är onödigt, jag svarar för honom. Angående dig, Aina, så borde du ha fått komma ut för länge sedan. Det är jag den första att medge. Men du har ju alla möjligheter att utveckla dina anlag i en handelsträdgård. Ernst och Ida väntar på dig. Vad är det du vill egentligen? Jag vill träffa pappa. Du har haft 18 år på dig att träffa pappa. Han slösade sin omsorg på dig och du var minst sagt en elak unge. Du har sårat honom tillräckligt. Det är inte för att såra honom som jag vill träffa honom. Men tvärtom, jag vill vara snäll mot honom och hjälpa honom när ni gaddar ihop er och är som värst bildade. Det är pappa och jag som har ihop. När kom du på den geniala idén? Nyss. Häromdagen begrep jag alltihop. Du har bestämt utvecklats, Aina. Men det har hänt saker här hemma också. Pappa är inte lika angelägen att träffa dig. Det är mycket bättre att du går innan han kommer. Vad ska jag gå till? Men Ernst och Ida väntar ju på dig. Du kommer att få lära dig att odla blommor. Kan du tänka dig något bättre yrke? Du är inget barn längre, Aina. När räknades jag som ett barn av dig, om jag får fråga? Jag vet att jag inte varit någon exemplarisk mor för dig, Aina, men jag lovar att bättra mig. Jag kommer att hälsa på dig och skriva brev och skicka dig pengar och... Bara du går nu. Men... Jag bryr mig alls inte om dig längre, mamma. Nej, men vad är det du säger? Jag blir så glad. Är det riktigt säkert att du inte bryr dig om mig? Lilla Aina. Vad du är söt. Jo, riktigt söt. Men om du inte bryr dig om mig längre, varför stannar du då? Jag måste få träffa pappa. Ja, du hämnas i alla fall. Du kan inte lämna oss i fred. Inte unna oss att få ha varann. Ha varann? Så att pappa sover hos dig nu om nätterna. Så att jag är onödig i alla fall. Men vad är det här för snack ni har för er? Man kan bli generad för mindre. Du kan gå ut om det inte roar dig. Ni kan försvinna alla tre. Ni har inte gjort annat än förvänt synen på mig och skilt mig från Aron. Men mamma, är du kär i pappa? På allvar. Ja, i så fall böjer jag mig. Fastän jag inte förstår dina skäl. Ni talar ju inte samma språk. Tig! Men pappa och jag, vi talar samma språk i alla fall. Vad vet du om min Aron? Ingenting. Fastän du har stulit honom ifrån mig i 18 långa år. Det var du som förgiftade min kärlek. Och trängde dig emellan och förvrängde allt med ditt gloende. Aron och jag var lyckliga och glada innan du kom, men sen... Ursäkta, men jag har aldrig bett att få komma till. Nej, det är dags för dig att göra något annat av ditt liv än att gå omkring här och göra alla människor och ge alla människor dåligt samvete. Som om du skulle älska Aron. Du som inte skrivit till honom en enda gång på hela tiden du har varit borta. Fast han har tiggt dig om brev. Inte en hälsning har du skickat till honom. Jag ville nog. Det kändes så falskt att skriva till honom på dagen när jag drömde så lätt om natten. Vad drömde du då? Du hetsade mig mot honom på olika sätt. En gång drömde jag att du ville att jag skulle dräpa honom med en kniv. Och jag var lika lydig mot dig när jag sov som när jag var vaken. Så jag drömde att jag steg upp och skulle dräpa honom. Men då var han borta. Sen drömde jag ofta om knivar och dun och pappa var i närheten och såg mig. Sa du? Drömde? Ja, så långt hade det gått. Ända dit hade du fått mig att jag drömde såna saker. Och det var mitt fel. Nej, Aina. Det tar jag inte på mig även om jag begått många dumheter. Den skuld som är din ska du bära. Var det ingen dröm? Gjorde jag det, verkligen? Går fram till Svea, ser henne i ögonen och säger: tänk på vad du gör. Ska du förstöra hennes liv?
Jag hoppas ni hade tillräcklig bakgrund. Att det är ju komplicerade vändningar i kärlekarna här. Men det som händer är väldigt sorgligt. För att medan den här pojken har väl tagit studenten precis samma dag. Och Aron är på sitt arbete på järnvägen. Och den här uppgörelsen äger rum. Och det som har hänt, och det framgick ju här, är att i och med att Aina börjar genomskåda mamman så vaknar hennes kärlek till pappan, Aron. Så hon längtar verkligen efter att träffa honom och förklara det. Han har verkligen älskat henne, varit på hennes sida hela tiden. Men hon har inte svarat. Men nu kan hon svara. Och då blir han krossad av någon godsvagn på väg hem till pojkarnas student. Så hon får aldrig träffa honom. Utan det är sorgligt. Och som sagt, Aina har jag lättare för. Men vi hinner ju prata lite, så jag vill väldigt gärna höra hur ni ställer er till det här med testamentet. För att det är ändå en ganska laddad grej. Och där i förordet till den här utgåvan som Jenny och Christer har gjort, så det är Anneli Brännström som skriver. Och på ett ställe så tycker jag hon pratar lite för sin sjuka moster. När man anar att hon vill försvara den här utgivningen. För hon säger att ett tecken på att Sara Lidman ändå inte vände ryggen åt dramatiken är att hon fortsatte. Men det dröjde alltså 15 år och med en helt ny teaterscen. Totalt. Alltså det här är ju verkligen den klassiska borgerliga publiken. Det är Dramaten, det är Göteborgs stadsteater, det är stjärnskådespelarna. När Sara Lidman tog upp dramatiken på nytt, då är det fickteatern som gäller. Gatuteater. Barn och gamla och Dramaten öppnade sin bakväg ut mot gatan. Det var verkligen då som hon tog upp dramatiken på nytt. Och den är väsensskild. Den allra första kom som en följdskrift till Gruva, intervjuboken med gruvarbetarna på LKAB. Och där hon verkligen, hon skapade en revolution i svenskt arbetsliv genom att visa på arbetsförhållandena för gruvarbetarna. Och bara en liten tid efter Gruva kom ut så bröt LKAB-strejken ut i Svappavaara. Och gruvarbetarna själva sa, tänk att det skulle behövas en liten kvinna från Stockholm för att få oss att gå i strejk. Så att den hade ju sin väldiga effekt. Och det kan jag måste kanske läsa. När gruva skulle komma ut så ville Sara att det skulle bli en pocketbok förstås. Så att dels, hon hade ju Bonniers förlag som hon hade varit en fullständig
värphöna åt guldägg i många, många långa år. Men när, ja, det här är ju Vietnamtiden. Det blev huvudsakligen debattartiklar och Hanoi-boken. Och så kom gruva 1968, 69 kanske. Men då försöker hon få Bonniers att göra en pocketbok av det och skriver så här. De som grät över hjortronsylten har bränt mig och spolat mig och gett upp hoppet om mig. Så de kan vi inte få ett öre av. Om vi så ger ut gruva dagen före julafton och försöker få den att se ut aldrig så konstnärlig. Vi måste räkna med en helt annan publik. Den charmlösa nöden vid den fulla frysboxens dån. Och lysröret med läppar så blå som hjärtvidande. Men det blev en praktbok. Det var ju Odd Urboms fotografier som var en upptakt. Svartvita, underbara. Så det blev en praktbok som kostade alldeles för mycket. Men det kom ändå bara ett år efter. De märkte ju att den ändå hade sån betydelse. Så det kom en pocket. Och då hade, efter första utgåvan av gruva, hade det varit en utställning uppe i Malmberget omkring gruvarbetet. Och då hade utställaren, bibliotekarien, hittat de hemliga teser som styrde upplägget. Kennings 25 teser, eller vilket antal det nu var, med väldigt strikta, alltså det är totalt auktoritärt och var en amerikansk uppfinning med styrning ner i minsta detalj. Så det här som hon visade upp i gruva, som framkom av intervjuerna, visade sig också vara ett genomtänkt mönster för arbetsstudiemätningar och allt sånt där. Så de där teserna var uppspikade på biblioteket i Malmberget. Och av någon anledning uppdagade hon då att två gruvarbetare som hade blivit offer för de här teserna, De jobbade med hissar och linor. Och de hade ju båda 20 års erfarenhet av gruvarbete. Yrkesstolta, kunniga jobbare. De hade sett, det var något mankemang i någon hiss. Så att de behövde gå och rådfråga någon annan expert eller arbetsledare. Och tänkte, han är nog i lunchrummet. Så de gick dit. Och då sades det att nej, men han kommer snart. Så en av dem tog en kopp kaffe. Och en annan ett glas vatten. Och väntade. Och blev påkomna. Och avskedade. Och knäckta. En av dem. Den andra träffade jag. När jag höll på med boken. Fantastisk karl. Hustru också. Nå, Mats och Karl kallas de. Men hon lägger till i pocketutgåvan ett extra kapitel som handlar om det här. Och avtäcker så att säga de här principerna bakom. Gunnar Köhler hette den som inte lät sig knäckas riktigt. Men Macki Välivara blev knäckt. Han hade jobbat 18 år och 11 månader.
på LKAB. Men han säger också i något brev till Sara att det betyder himla mycket för mig att jag känner att du har funnits bakom mig och fört fram det här. Men hur som helst, första försöket till dramatik då efter Aina i 1969-70, då den har två alternativa titlar, Pendelgänget, för de pendlade ju från sina hemorter till gruvorna, så att det utspelas på de här busspendlingarna, 4-6 stycken. Och den andra titeln är paragraf 23. Arbetsgivaren har att leda och fördela arbetet. Men det är en snack kring allt möjligt. Verkligen ett gruvarbetargäng. Men det avsnitt som vi har valt är då det som berör Karl och Mats. Som de heter i pocketen i alla fall. Här heter de inte det än något annat. Ja. Så att vi kan väl ta och lyssna på det. Jag har fått sparken. Inte fan va? Bägge två. Hur många kafferaster har jag inte offrat? Krupit in i smutsiga maskiner, studerat ritningar, förkovrat mig istället för att ta kaffe och återhämta mig. Och det här är tacken. Jag kan utan skryt säga att jag har varit med om att montera upp åtminstone 75% av alla de traverser som är i produktionen i detta företag. Men vad är det då som har gått snett? Att jag som är 49 år ska bli beskylld för att smita från mitt arbete. Detta verk som varit mitt liv. I fjol gjorde jag över 400 timmar övertid. Under alla år har traverserna hängt på mig. Om det har blivit vajsing på nätterna så kan förmännen ha ringt till mig och sagt: "Nu du Isak, måste du komma och lägga din hand vid spelet, annars får gubbarna inte upp godset, för du vet ju alla hemligheter." Och jag har lämnat den varma sängen. Och bolaget har bekostat taxi bara för att få dit mig. Och jag har aldrig varit omöjlig, för jag har satt en ära i honom. Nu, Kloffe, måste du tala om vad som har hänt. Ledningen satte dit oss i matsalen. Men du säger inte varför vi var i matsalen. I vilket ärende? Vi hade ju giltigt... Har ni blivit trakasserade? Trakass. De har skurit hjärtat ur kroppen på mig. Jag blir aldrig människa efter detta. Men då har du ändå armar och ben i behåll. Sansa dig nu och tala om hur det har gått till. Jag har inte ord. Du, Kloffe, säg hur det var. Men håll det till sanningen. Efter rasten låg det en lapp från basen i Isaks fack. Och det stod att vi skulle gå och kolla en traverslina i kulsinterverket. Och det gjorde vi. Och det var ett litet fel, men gubbarna som använde den tjura och sa: "Kan vi inte få ha linan åtminstone det här skiftet, annars ryker ackordet." Jag skulle kunna garantera att den hållit ett år till, men man är ju samvetsgrann. Det finns föreskrifter. Så jag sa att vi måste samråda med besiktningsingenjören innan jag kan ge dispens. Men han var inte på sitt kontor, så vi tänkte att han kanske har gått till matsalen, för det här var ju strax efter 12. Så vi gick till matsalen som ligger precis intill, men han var inte där heller, så vi tog en kopp kaffe. Jag drack inte kaffe. Och du talar inte om att vara 40 grader uppe i traversspelet i kulsinterverket. Du säger inte att man måste ta salttabletter för att klara ett par timmar där. Men ni missunnar mig säkert det stackars glas vatten som jag drack. Och medan vi drack det så kom våran avdelningschef Arvidsson tillsammans med Kneifen. Kneifen tittade på Arvidsson, på klockan och på oss. Och sen satte han sig i ett hörn och vakta för att se om våran Arvidsson dög till att utöva chefskap.
Men sa ni inte att ni väntar på Olsson? Vi försökte ju allting, men han hörde inte på det. Tänk att höra Arvidsson, som inte vet ett skit om linor. En sån där grönsiska stå och gnälla. Vad menar ni med att förbigå ert befäl? Ja, efter det bråket så gick vi tillbaka och letade upp basen. Eller befälet, om så ska vara. Befäl, den där. Hadar satt ju bakom soplåren och deppa när vi äntligen hittade han. Och vi rapporterade om linan och om han ville höra med besiktningsingenjören, så han gick och ringde. Mm. Men vem han ringde till? Eller om Kneifen och Arvidsson hade tutat i besiktningsingenjören något, det skulle jag vilja veta. Olsson, som jag känner sedan gammalt, han har ju läst upp sig själv. Han vet precis vad jag vet om linor och traverser. Och, I alla fall, så sa Hadar när han ringt att det bara att byta lina. Längderna är redan kapade, 2x75 meter på förrådet. Men då gav jag fan i att hans idiotiska son ligger för döden. Jag gick in på karn och sa, vem har besiktigat linan? Och tänk, han var så feg så han svarade inte. Han bara räckte fram en lapp och där stod det att vi skulle infinna oss på personalkontoret 15:00. Ja, sen då? Säg du, om du kan. Ja, de frågade bara vad vi hade för giltigt skäl att uppehålla oss i matsalen under arbetstid. Men det var ju Olsson vi skulle träffa. Och då frågade de om vi var i förmansställning. Och sånt ska man behöva höra. Jag tog upp för att visa honom korrespondensen jag haft. Inte bara med Olsson, till och med en civilare som har skrivit till mig en gång i ett traversärende. Och jag skulle då inte vara kvalificerad att själv kontakta dem. Men de här vill inte ens se mina papper. De behandlar mig som om jag hade varit en beväring, en latrinskötare. Som om de inte alls kände till mina insatser på traverser och uppfordringsspel. Och när jag försökte förklara vad det här med linor och traverser betyder för mig, så sa Kneifen... Nej, jag kan inte säga det. Vad sa Kneifen? Tror ni vårt företag bedriver någon sorts hobbyverksamhet? Mm. Och sen sa de igen... För 20:e gången, vilket ärende hade ni i matsalen 12:10? Men då sa jag att hade vi gått dit enkom för att tjuvdricka kaffe, så hade vi väl inte gått dit just till ingenjörernas lunch. Så jävla korkade är vi väl inte. Hur slutade då? Det här ska inte bli slutet. Men för dagen så sa de att jag skulle få varning och förflyttning från traverserna. Jag får inte röra dem mer. Jag ska till kulsintringen. Då satte jag mig objuden. Men fick du verkligen sparken? Jag hade en varning sen förut som de också lade till. Vad gällde varningen? Jag hade försvårat befälsföringen. Hur då? Jag vägrar göra övertid, något mer. Det har jag fått lida för. Mm. Det där är en pjäs som aldrig har uppförts. Utan den ligger i manuskript. På arkivet nu. Men det var det var en replik som jag inte fick med. När de här teserna var uppspikade i stor skrift på biblioteket i Malmberget, så är det någon replik det dokumenterades ju så oerhört mycket kring gruvstrejken. Det är ett fantastiskt material. Och just gruvarbetarnas repliker
som då fångades upp av alla som sprang omkring, journalister och sådana där. Så den här repliken, när pressen informerades: nu har de spikat upp teser och infört militärfasoner på LKAB. Det börjar snart likna fascism, är den gruvarbetare som säger. Och det är ju väldigt skakande. Och sånt här kom fram tack vare gruvan. Och mycket ändrades. Och även arbetsmiljön. Så att den gjorde stor nytta. Och det här är då 1970 och aldrig uppfört. Men ännu mer fickteater blev en pjäs ungefär samtidigt strax efter. Marta, som har underrubriken En folksaga. Och arbetades fram ihop med Västerbotten ensemblen. Men sen vandrade ur ficka till, i ficka som gatuteater typ. Och med folksagas vitsar hon lite också, för Marta är folket. Det är bara tre skådespelare. Marta är folket. Och Agnar är arbetarrörelsen. Och Posti då är kapitalet. Och det som utspelas är en kamp om skogen. Men det är då som allegoriska krafter hela tiden. Och själva konceptet är hämtat från Knut Bäckströms bok om arbetarrörelsen. Så att det blir en kritisk blick på arbetarrörelsens roll i det hela också. Och när i programbladet då till Västerbotten ensemblen så skriver hon någonting om att orden i den här pjäsen är bara skådespelarnas ögonbryn. Förstärker, det är skådespelarna som gör det här. Och det blev en oerhörd variation när den vandrade runt sen. Så att narren körde den, pistolteatern, nationalteatern och det är tre spelare och skioptikonbilder. Så jag kom aldrig att se den. 70, jag var väl på väg till Umeå då. Men att jag tror faktiskt att det var ett fantastiskt samspel mellan hennes ord och hennes idéer och skådespelargestaltningarna. Och dessutom, jag tror vi bara har ett upptakt här. Va? Mm. Ja. Men att det lilla jag har valt ur pjäsen är väldigt poetiskt också. Man förstår vad hon säger. Det lämnar bara utrymme för så mycket fantasi och skådespeleri. Vi är det oräkneliga folket. Jordkokan är vår mor. Vi räknar släktskap med kvastfeningen, sillstimmet, tärnflocken. Kreaturens suckan var vår första andedräkt. Men flöjten, minns du flöjten som du gjorde av en trägren? För att prisa din strupe. Minns du den morgonen? När gräset och molnen och allt var för oss. Och barnet. Namnet tillfälligt som en blomma, ett lockrop, ett skall. Miljoner år av halm och bark till det första brödet. Minns du? Elden och vattnet och kornet,
som möttes på hällen. Som ljuden i din strupe blev till ord. Kom och ät med oss, älskade människa, ät och lev, så jag får se dig och känna dig. Och häpna med dig tills gräset kommer åter på flitiga rötter. Och borstar oss från köttet. Och löser oss från namnet. Och sprider oss för vinden. Som fjun och frö. Naturteatern glömde jag, där gick den också. Och i regi av Gösta Ekman, apropå toppbesättningen här. Men att där är egentligen det här galleriet slut. Utom att jag tänkte nämna i alla fall en pjäs som inte är med i den här lilla boken. Eller den är inte så liten. Utan teatervärlden hade ju förändrats. Och det här var en ganska kort period. Då det kunde vara den här typen av samarbete. Och tre skådespelare och skrioptikon bilder på en gata. Så att, men det var ändå en vansinnigt viktig epok. Och det, den pjäs som väl då är hennes sista är ett slags övergångsgrej kan man säga till öppningen, öppnandet av Klara teatern. Fick Klara, tror jag, beställning på en pjäs. De vilda svanarna. Som också, det blev enormt rekord. Den är baserad på C. Andersens saga om fru bröder som förvandlas till svanar. Och systern sitter och stickar med brännässlor för att kunna kasta kåpor över dem så de förvandlas tillbaka till människor. Det är grund. Historien är den. Och den här pjäsen tror jag var bortåt 3000 gånger på Klara teatern. Och dessutom inte ens jag har läst den. Därför att det finns bara lite utkast och fragment i skrubben. Medan Stadsteatern har det fullständiga manuskriptet. Och jag brydde mig väl faktiskt inte då när jag höll på med boken för det där. Brydde mig om det. Men däremot så fortsatte ju Sara sen att samarbeta. Och det beskrivs i den här volymen. Där till exempel Leif Sundberg och hon gjorde Hästen och tranan på Rionteatern. Han bearbetade, men hon fanns hela tiden som ett bollplank. Så att järnbaneposet har ju också nu senast uppe i Skellefteå, Salahuset, getts. Men att originalpjäser på det här sättet är inte efter de vilda svanarna. Så att där kan vi väl komma med frågor och vad skådespelarna har tyckt. Det vore intressant. Så. Men som sagt, jag är nyfiken på testamentet. Vad man nytt är.
Det har man ju inte. Nej, det har man ju inte alls, utan det är det där att... Kan du läsa upp det stycket en gång till? Ja. Om det är lätt att titta. Ja, men... Det är alltid bra. Får under inga omständigheter tryckas eller uppföras. Det rötter och packer er efter. Detta är min yttersta vilja. Samma gäller Aina. Testamente uppfört vid vindsröjning 10 augusti 1965. Sara. Det är inte så lätt att gå emot det. Med kraft, eller hur? Ja. Och övertygelse. Ja. Det är det. Och när framfördes det sen första... Det var inget som framfördes innan testamentet skrevs. Alltså det här är ju 10 år efter succéerna. Så att pjäserna uppfördes på 50-talet. Ja. Och var då teatersuccéer. Ja. Sen går hon och röjer på sin skrubb och läser. Det gjorde hon alltid. Vi röjde ofta ihop eller sorterade. Ja, men det här var inte så dumt. Det var oftast så faktiskt. Någon kasserad lapp, alternativ text, snutt. Så kom det här, riktigt förtjust sådär. Men här blev hon full av skam. Men hon förstörde det inte. Det gjorde hon inte. Utan de låg ju där med det här klottret på. Men den är inte uppförd sen. Efter nej, det. Nej. Det är de aldrig. Utan det har fått vila. Det gäller för Dramaten att ta ett andetag. Ja, ta ett andetag. Ja. Får vi se. Ja. Men hon måste ju ha ändrat lite syn på det idag på 10 år själv. För hon var nöjd med dem när de gjorde succé 10 år tidigare, eller? Jo, och då var ju så purfärsk och det är klart att det var skoj. Men jag har faktiskt förbrutit mig mot henne. Just i samband med det där. För jag är ju en rollbild med jobbklockmakare och dottern. Månadan där i mannen, det var inte det. Utan när den hade premiär på Dramaten så fotade någon press henne ihop med Alf Sjöberg när hon har päls och byter i smyg till högklackade skor bakom kulisserna så att säga. Och jag var aningslös, jag tyckte det var kul sådär. Men det var hon arg för. För det är ju verkligen den tidens teater. Och icke, det är mer den tidens teater än vad det är Sara Lidman. Så för hon var kokett i och för sig. Men nej, alltså de har helt... Ja, radion kan ha sänt jobbklockmakares dotter. Sen jag skrev min bok någon gång, alltså jag, det har du rätt i, att den gick i repris någon gång, den gamla radioteaterföreställningen. Ja, nej, det där är svårt. Svårt problem. Ja, kanske... Inte så mycket frågor. Ja. Vad tyckte ni då? Hej.
Det är lite svårt att förstå varför hon inte förstörde manuskriptet om hon verkligen ville inte. Det är ju snarare så att en författararkiv, alla är nog kluvna. Men de flesta menar väl också att det är intressant som etapp. Men det kanske inte Sveriges folk behöver för det. Utan att det, ja, det är ett sammanhang. Och jag tycker det är fantastiskt intressant som förståelsegrej. Det här med konflikten mellan optimismen och saknaden. Och vad de speglar. Det är viktigt att vi vårdar vår historieförståelse. Ja. Och det tror jag många författare känner. Jag kan inte radera det här. Det är en etapp. Det är ett tidsdokument. Men jag kanske inte står för att det är litterärt värt att bevara. Mm. Så tycker jag, har jag liksom jobbat med många arkiv. Mm. Och alla verkar ha på ett sätt velat förstöra det. Men det är smärta därför att det är trots allt. Mm. Ja. Hon brände vissa, men kärleksbrev, det är nog det enda. Men det var samma klivnad när vi skulle ta det här skrubben till universitetsbiblioteket. Ja. Att nej, jag ska nog bränna allt. Ja. Ja. Kort fråga. Vet du, alltså, hur såg Sara på sig själv som dramatiker i relation till att vara författare? Nej, men hon såg sig inte alls som dramatiker. Nej. Nej. Utan det är när någonting, här var det en förfrågan, beställning. Ja. Och på 60-70-talet så var det ju där, det var ett politiskt instrument. Ja, just det. Även vissa debattartiklar kunde hon göra i dialogform. Mm. Så där, hon såg inte sig själv som dramatiker alls. Nej. Mm. Utan det var där i början, på 50-talet som... Ja, och då fick hon ju förfrågan av Karin Fagli. Mm. Och hade säkert roligt med det, men jag tror absolut att hon såg det som sitt instrument. Utan där gjorde jag, alltså där min jämförelse med H.C. Andersen haltar, för han ville vara dramatiker. Det brydde hon sig inte ett dugg om. Hon kunde använda i formen om det behövdes. Yeah. Ja, nej, men det var ju väldigt mycket politisk teater under 60-70-talet där. Jo. Det var ju oerhört mycket. Jo, visst. Den sorten. Ja. Som, ja. Och så effektivt och så kul. Mm. Ja. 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 Då har du ju få. Ja. Tänker jag på. Vi betalar inte. Vad sa du? Dario Fo. Ja. Vi betalar inte på Pistolteatern. Mm. Alltså, ja. Visst, och så vidare. Ja. Och det här improvisationsutrymmet. Mm. Man skrattade ju ihjäl sig. Ja. Vi betalar inte. De hittar på. Ja. Jag tänkte på den här. Det är en väldigt speciell relation mellan mamman och dottern i den här Aina. Mm. Jag läste hela den pjäsen och tänkte vilken märklig, svår, komplicerad och på ett sätt modernt provocerande berättelse om en dotter och en mamma. Är det någonting som hon har, du som kan, eller använt i någon bok eller någon annan berättelse som du vet? Den bottenfrusna på något sätt? Eller något sätt. Inte just den där, utan där tycker jag också hon gör något även för sig själv ganska unikt. Och det där att det samtidigt har det här moder Svea välfärdssamhällets komplexet omkring sig. Men även på individplanet så känner jag inte igen gruppen. Nej. Nej.
Det är snarare där hon, den stora modersromanen är Livsens rot, och då är det tvärtom att modern skrämmer barnet. Ja. Just det. Ja. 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 Ja